Jag tänkte inleda den demokratiska revolutionen med lite musik. också. Nu är det Ludwig van Beethoven, symfoni nummer fem. demokratiska revolutionen. Under epoken föds de tre stora politiska ideologierna eh, som kanske känner igen om ni har haft mig i samhällskap tidigare då. Jag pratar om liberalism och figuren på bilden är Adam Smith som skriver Wealth of Nations. Han får stå som symbol för liberalismen som växer fram. Det finns andra tänkare och filosofer. Eh, men kanske är Adam Smith bra. 1776, han pratar om näringsfrihet, tryckfrihet, yttrandefrihet, religionsfrihet, frihandel, demokrati, marknadsekonomi. Eh, och då vill jag peka på att näringsfrihet är ju då att friheten att starta företag. Som var begränsad under medeltidens, eh, det medeltida eh, samhället. Eh, eller tidigmoderna tiden då va? Och vi har frihandel, det vill säga tullfrihet. Nu kommer man ju aldrig bli skattefri när man handlar, men. Ja, han pratar om fri, större frihet i alla fall. Mottofrihet frihet, jämlik broderskap, det är den liberala tanken då. Och eh, den finns ju uttryckt då i amerikanska självständighetsdeklarationen från 1776. Kortfattat som vi märkte tidigare när jag skrev om eh, när jag pratar om det, vad det innebar då, vad det står i amerikanska självständighetsdeklarationen. Men det är mycket bättre uttryckt i den franska deklarationen om människans och medborgarens rättigheter från revolutionsåret 1789. Eh, där är samma tanke i många, många punkter tydligt och uppställt då. Eh, men fortfarande är ju, var är kvinnan liksom? Man pratar om mannens, många gånger. I huvudsak. Konservatism. Där har vi Edmund Burke, Reflections of the Revolution in France. Som han skriver 1790, ett år efter franska revolutionen. Och man, har, man vill att, att man menar på att samhället inte ska förändras. Det är redan bra som det är i stort sett. Och ska det vara någon förändring ska det vara långsam och försiktig. Då. Man har en naturlig ordning. Adel, och präster, borgare, bönder i den fallar liksom eh, ordningen på något sätt. Adel högst upp och sen neråt. Borgare är ju handelsmän i städerna då. Förändringar ska ske långsamt. Respekt mot gamla och kommande generationer. Eh, så man är inte emot förändringar egentligen men det får inte vara för mycket och för radikalt. Absolut inte ska man hugga huvudet av folk då i giljotiner som man gör under franska revolutionen. Motto är ju mer så här solida saker som familj, fosterland och gud. Socialismen växer fram sen under, eh, under industriella revolutionen. När arbetarklassen eh, blir eh, större och vanligare liksom. Man går från ett bondesamhälle till ett industrisamhälle med arbetare. Och eh, det tydligaste uttrycket för det är det kommunistiska manifestet som skrivs av eh, Karl Marx och Friedrich Engels 1848 eh, på ett kafé i Bryssel. Där menar man på att revolution, samhällsomstörtning på något sätt eh, är en historisk det, det kommer bli så, det är en historisk nödvändighet mer eller mindre. Precis som eh, slavarna gjorde uppror i romarriket och eh, som eh, franska revolutionens, eh, eh, där gjorde man också uppror mot adeln, liksom, de jordägande klasserna. Liksom, eh, på många sätt var det bönderna som gjorde uppror mot adelsmännen och, och ville ha äga sin jord. Här, här är det då arbetarna som tar över fabrikerna Uh, och uh, riksdag regering. På samma sätt då. Målet är det klasslösa samhället, ekonomisk jämlikhet och ingen överhet. Och motto, av var och en efter förmåga, till var och en efter behov. Man gör så gott man kan och man får efter behov. Ett annat viktigt tema i under det långa 1800-talet är ju imperier, kolonier, nationer. Vad är det då? Ja, nationer och nationalism. Eh, det är någonting som växer fram under franska revolutionen. Förut var ju kungen mycket centrum, liksom. Landet personifierat, liksom. Kungen. Men nu är det nationen. Vivla republik. Lev republiken som fransmännen säger. Då. Och eh, vi har kolonisationen då som är, är enorm. 1880 ser Afrika ut så här. Man kommer åt vissa delar som man uppge, upptäckt. Egypten, alltså allt som man kommer åt ifrån havet i stort sett. Men 1913, precis innan andra, första världskriget bryter ut, så är hela Afrika kolonialiserat. Och Storbritannien rosa, Frankrike blått. Och, och i de här områdena så pratar man ju fortfarande franska. liksom I Libyen till exempel, eller Tunisien där det är ju huvudspråket eh, franska. Eh, och engelskar och vanliga vanligare här, till exempel Sydafrika och Egypten. Den moderna kolonisationen börjar med upptäckten av Amerika då. Syda koloniseras av Spanien och Portugal. Och Spanien är det dominerande europeiska landet under 1500-talet. Eh, miljontals indianer dör av sjukdomar och krig som sagt. Och eh, förskräckligt och förfärligt. Nordamerika koloniseras av England och Frankrike, Spanien och Nederländerna, 1500-1600-tal och, och sen Afrika. Koloniseras i eh, slutet på 1800-talet eh, England, Portugal och Frankrike i första hand. Då. Och 11 miljoner afrikaner kommer säljas då som slavar i Amerika i det här som kallas triangelhandeln. Imperialism innebär att en stat ökar sin politiska och ekonomiska makt över andra länder. Storbritannien och Frankrike var länder med många och stora kolonier. Under 1870-talet var det full, en fullkomlig kapplöpning om att skapa kolonier i Afrika och Asien. Och Europa har aldrig varit så dominerande i världen som under den här perioden. Och Här har vi Belgien som tränger in i Kongo. Då. Eh, och det har också samband med eh, sådana här citat som man kanske kommer ihåg. Eh, Dr Livingstone eh, förmodar jag. Eh, när, när, när man eh, söker efter Nilens källa faktiskt handlar det om det. Ja, jag vet inte om ni kommer ihåg eller hört talas om det. Men stora delar av Afrikas inre var ju okänt längre om Man undrar verkligen vad. Var rinner Nilen upp, liksom? var kommer den ifrån? Eh, och det letar man efter. Kolonisation, vad är poängen? Jo, det är att tjäna pengar på råvaror. Till exempel sockerrör som var tidigt i Amerika. Omull förstås, eh, som ju är en motor i eh, industrialismen. Gummi som kommer med, med, med bilen då, eh, lite senare. Där är mycket Sydamerika. Där man försöker få ordning på gummiträd. Då. Guld och sen kommer så småningom man kunna göra eh, syntetisk gummi ut olja. Guld och silver, gruvor, kaffe, te, kakao med mera. Allt det här eh, är viktiga råvaror. och Slaveriet är också viktigt i början. Men som vi är läst under 1800-talet så kommer slaveriet att förbjudas. I... I USA 1866. England förbjuds det 1772. Så det är en lång period här som, eh, som det tar innan det tar slut. Sverige har förbjudit eh, slaveri redan på 1300-talet i Sverige. Men vi kommer att använda slavar i, i, i en liten, liten kolonial historia som vi har då. Utomlands. Och här, eh, länder som har, blivit, har varit under europeisk kontroll i, ja, här i Europa och så grönt är ju de länder som Europa haft kontroll över under, någon gång då och det ser man ju att det, det är mycket. Never colonized by Europe. Ja, det är typ Japan och något litet land där. Kolonialism, exempel Belgiska Kongo. På bilden ser vi, ja vad ser vi för någonting? Det är en man här som tittar på någonting som ligger här. Visst är det en fot? Och är det inte en hand där också? Kongoflodens utbredning Kartlas av Stanley. Samma Stanley som har sagt Dr. Livingstone, I presume. Ett annat sammanhang då, men då handlar det om att um, um, att upptäcka de inre delarna av Afrika då. Stanleys fynd publiceras och han anställs av Kung Leopold av Belgien för att upprätta handelsstationer utmed floden under förespegling att hjälpa de fattiga afrikanerna och ge dem en del av den västerländska kulturen men allt är en schema då att tjäna pengar. Kung Leopold kommer så småningom bli oerhört rik till exempel på kakao men också gummi. Och belgisk choklad kom, känner man igen än idag som ett uttryck då på kvalitetschoklad och det är någonting man säljer mycket om man kommer till, till, till Belgien. just. Eh. Genom sin organisation Internationella Afrikasällskapet så blir han ensam ägare till en koloni, 57 gånger större än självaste Belgien som han kommer ifrån. Och det är en systematisk rovdrift av Kongo. Och Man tänker sig att mellan 8 och 30 miljoner människor, afrikaner dödas under den här då. När man eh, tar gummi, elfenben och kakao ur landet. Grymheten avslöjas i början på 1900-talet. Eh, och eh, Det skrivs om den i den här boken Mörkrets Hjärta av Josef Conrad. En ganska kort bok faktiskt där den går att läsa. Belgiska staten tar över kolonin och det har funnits ett museum i Bryssel, Belgien och det har inte varit anpassat efter våra moderna sätt att se på det här med afrikaner och kolonier där vi tycker att det är delvis förskräckligt utan man kanske till och med hyllat den här perioden och epoken som någonting är och fyllt och fint då. Men inte haft säkert stor fokus på Rodriften och eh, folk, någonting som vi nog nästan får kalla folkmorden då va. Nu har man förbättrat museet under ett stort kontroversiellt eh, och svårt att få igenom det men nu är det förändrat i eh, Afrikamuseet i alla fall. Kan man läsa, kunde man läsa om i tidningarna under förra året tror jag, 2019 typ. På bilden, Nesala, pappa till en fem år gammal dotter var känd och fötter blivit avhuggna. För det var så, kunde man inte uppnå eh, byns krav eh, eh, och det var så att eh, personer från Belgien då krävde. Kungens representanter krävde att varje by skulle utvinna sig så mycket gummi eller sig så mycket kakao skulle fram liksom. Och gjorde de inte det så straffades be befolkningen. Och, och byar brändes, människor stympades, förskräcklig rovdrift på alla värsta obehagligaste sätt man kan tänka sig. Och än idag kan man ju tycka är det därför Kongo fortfarande idag är ett land som är väldigt rörigt? Liksom? Är de brutaliserar de här människorna genom den här fruktansvärda historien när man slagit sönder de lokala samhällena och byarna liksom, med det här övervåldet? Det, sånt kan man fundera på. Sverige under långa 1800-talet inledning. Ja, just det, här kommer några bilder som handlar om just detta. 1809 eh, så mister Sverige eh, en tredjedel av sin landyta, nämligen Finland som varit svenskt i 500 år. I ett krig med Ryssland. En katastrof 1809. Och eh, 1814 tvingas Norge med en union till Sverige och det blir Sveriges sista krig. Så... Nu eh, Sverige har Sverige liksom, eh, ersatt Finland med Norge. Och hur? Hur ser det här ut då? Det Sverige under långa avtalet? Ja, vi har som resten av Europa en befolkningsökning beroende på industrialiseringen och den förbättrade medicinen och eh, att vi har mer mat. Utvandring till USA. Jordbruk blir ett industrisamhälle. Och eh, något mer om förlusten av Finland och kriget med Ryssland 1809. Napoleon, som eh, ju eh, tar makten efter franska revolutionen. Eh, ser ut så här, Det är en liten fejkad bild, FaceApp där han fått ett leende. Och, och, och han har stridit sig till eh, stort sett hela fastlandseuropa och inte Storbritannien har han inte lyckats med. Men han vill ha Storbritannien, han vill att Sverige ska hjälpa till med detta genom, genom en handelsblockad. Det vill ju inte Sverige för vi har en stor handel med Storbritannien under den här tiden. Och har haft stor kontakt med Storbritannien under hela den här tiden vi har industrialiserats. Och det är en engelsman till exempel som är med och planlägger och bygger Göta kanal. Gustav IV Adolf avskyr Napoleon och det avgör saken. Och, och Ryssland och eh, Frankrike har ihop det så att Ryssland anfaller svenska Finland. Danmark förklaras krig mot Sverige. Vi hamnar i en oerhört svår situation eh, när vi blir pressade då. ytterst av Napoleon. Det här blir ett fullkomligt fiasko för Gustav IV Adolf som får skulden för detta och avsätts. En kung avsätts på grund av att han är värdelös. Eh. Och i fredsavtalet i Fredrikshamn 1809 så förloras då Finland. Men detta är alltså extremt dålig diplomati som leder till den här situationen. Eh. Och eh, Norge tvingas då in i union med Sverige. Varför? Ja, det börjar med att eh, Gustav IV fjärde blir avsatt av, avsätts då efter förlusten av Finland eftersom man får skulden. Men hur gör vi nu med Frankrike? Och förhållandet till Frankrike? Det blir väldigt konstigt här, för nu blir det helt andra judiskällan. Nu närmar man sig Frankrike istället då och eh, kontaktar Jean Baptiste Bernadotte. En eh, general i Napoleons eller före detta general i Napoleons armé då. Så här ser han ut. Han blir så småningom kung. Karl XIV Johan och farfars far, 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 typ till vår kung idag. Karl XVI Gustaf. Och tanken var ju att han, var, han skulle ta Finland, ta tillbaka Finland genom eh, sin expertis då som general. Eh, och också i förhållande till Frankrike på något sätt kunna lösa upp den här diplomatiska problematiken. Då. Men han väljer att ta Norge istället eh, i dialog med Ryssland. Eh, för att eh, Napoleon invaderar ju så småningom Ryssland här och gör samma misstag som så småningom även Hitler kommer göra att försöka ta Ryssland vilket inte funkar. Eh, och eh, då blir så småningom eh, i kriget mot eh, Danmark så blir Norge svenskt eftersom Norge på den här tiden del av Danmark. Freden i Kiel 1814. Norrmännen blir jättearga för de känner sig inte alls sådär beredda på att vara någon slags eh, krigsbyte. Utan man samlas i ett jätteviktigt möte i Aidsvold den 17 maj. Jag vet inte om du känner igen datumet här. För att skapa ett självstyre. Då anfaller Sverige och Norge och, och det blir ett jättekort krig och eh, Svenska, Svenska Norska Unionen blir det här resultatet då. Och eh, det, vi kommer vara i union, union med Norge ända fram till 1905. Och så här ser flaggan ut. Eh, den är ju inte så vacker liksom när man försöker, man syr ihop två, en svensk flagga och en, fin, eh, och en norsk flagga då. Så det blir den här varianten. Och frågan varför firar norrmännen nationaldagen den 17 maj men som glädje? Ja, det är ju för att de gjorde den här svexiten då. De blev fria från Sverige och kom ur den här unionen och blev ett eget ett fritt land liksom. Till slut. Som en, eh, och, och, och det är liksom minnet av aidsvåld liksom. 17 maj. Även om det kom dröja ända till 1905 då till själva befrielsen skedde. Det är något att tänka på. Befolkningsökningen ser ut så här då. Det är ju en del av 1800-talets typiska förändringar. Sverige har en invånarantal på ungefär 2 miljoner på 1700-talet. Och slut på 1700-talet. Eh, sen så kom vi in i 1800-talet. Då har det stigit lite som synes eh, och sen skjuter det fart. Boom! Upp till 2000 ungefär ish. Eh, där vi är idag då när vi är 10 miljoner invånare. Och det är en enorm ökning här och här ser man födda och döda och döda är väl ja. Men Födda är ju väldigt mycket högre här en period. Och det är ju det, det är för att man har stora barnkullar. Man är van vid att man behöver skaffa många barn för att så många dör då. Kanske hälften, kanske mer än hälften dör innan de själva blir vuxna och kan skaffa egna barn. I en familj på sex barn så är väl kanske två till vuxen ålder kan skaffa egna barn. Eh, så. Men sen anpassar man sig då och har eh, mindre familjer. Så vi har en enorm befolkningsutveckling trots att vi då också har en enorm utflyktning och migration till eh, Amerika. Jaha, nu kom min katt här och tänkte hälsa på mig. Hela världens befolkning ökar mycket långsamt ända fram till 1800-talet och det beror ju på att uh, så många dör i sjukdomar framförallt. Och det är ju vanliga sjukdomar som smittkoppor till exempel. Men varför ökar befolkningen i Sverige? Och svaret där brukar man säga lite förenklat. Freden, vaccinet och potäterna då. Och de är symboler för lite mer komplexa saker. Freden, ingen dör i krig. För det är också en dödare av människor. Krig och krigets konsekvenser. Då, Alltså plundring och svält som följer på det här eh, Men också att de här männen som samlas eh, dör ju i lika mycket av sjukdomar som att de dödar varandra liksom. I eh, de här lägrena och i, och i och innan krig. Vaccinet, vad är det då? Ja, det är ju det här med smittkoppor. Eh, som är en som plågade, liksom 25 procenten i Linköpings stift dog av smittkoppor innan vaccinationen. Men, eh, men nu överlever man då. Och eh, 1816 in, eh, inför man en eh, regel om att alla svenskar ska vaccineras. 1816, tidigt, eh, av folkhälsoskäl. Då. Och, och vad, vad är det här för bild då? Ja, det här handlar lite om jordbruksrevolutionen som man kanske kunde prata lite mer om. Och det är potäterna som är symbol för det då. Potatisen är ju dels då att man faktiskt använder potatis som baslivsmedel istället för de betorna som var det tidiga baslivsmedlet. Eh, Pot Potatisarna har ju inte funnits i Sverige utan det är ju en del av en konsekvens av upptäckten av Amerika. De kommer från Amerika. Och mycket av den mat vi äter idag är ju amerikansk egentligen. Om man tänker på toma tomater till exempel. Också en amerikansk indiansk föda. Då. Ja, men vad är det för någonting då? Vad står det här potatisar för egentligen? I den här jordbruksrevolutionen, vad är det? Ja... I enskifte, bondgårdarnas åkermark lägg lägg, läggs ihop och privatiseras. Så, att, eh, så här ser fälten ut då, med ägandeförhållanden Visar de här remsorna liksom symboliskt. Då man har byn här, kyrkan. Och sen så har man olika tegar. Då. Egentligen innebär det då att liksom en, när någon bonde dör. Så ärver hans barn eh, eh, åkern och då delar man den. Kanske i två bitar höger och vänster här liksom. Och när de här barnen dör så är det deras barn och då blir ju remsan mindre och mindre. Då blir det mindre och mindre remsor. Till slut blir det bara små remsor kvar. Och, eh, det betyder att man kan ju liksom inte, jag, jag kan inte odla här i min lilla ruta liksom, utan det är ju egentligen, det är ju man äger det liksom, man sköter det gemensamt och i byn helt enkelt. Sen är någon lite sjuk eller lite krasslig vad då får de andra rycka in och jobba desto hårdare den säsongen kanske. Så det var en bygemenskap, man, man jobbade mycket gemensamt. Men så gör man den här skiftesreformen, det, det, det är två Enskift och lagarskifte. Eh, där man eh, försöker istället för att äga gemensamt som byarna i mer eller mindre praktiken då gjorde så slår man sönder de här tegarna och eh, byarna och så flyttar man ut. Och, och det är väldigt noga här liksom, så att det blir rättvist. Eh, faktiskt så det är lantmätare kommer ut och mäter upp och kollar i bördighet och annat så att det ska bli så rättvist som det bara går. Eh, och så byter man då som sagt då till potatis. Och eh, den ger mer. Och vad man kanske kunde tro att man... Alltså det man inte tänker på kanske då hur mycket som går till sprit. Det är lite sorgligt då men mycket av grödorna som man odlar då, säd och annat. Det går ju till sprittillverkning. Men potatisen, där kan man göra det också. Men den ger mer tillbaka än vad, vad säden gör. Växelbruk införs. Eh, så att man får eh, växlar eh, olika grödor. Så att inte marken eh, eh, sugs ut innan de har använt eh, an låtit, eh, jordbruksmarken gå i träda istället. Och, eh, men nu byter man mellan olika grödor så man har vetenskapligt provat ut liksom. hur kan man växla grödor utan att suga ut i jorden. Man har nya plogar, hästrivna jordbruksredskap, allt sånt här som man kan se på gamla lantbruk idag och man som kanske lite som entusiaster tar upp liksom. Eh, att använda hästen för olika av de här gamla redskapen. Och det, allt det här eh, industrialiseringen om man vill så vill säga av, av jordbruket. Gör ju att måttproduktionen blir effektivare, den blir bättre eh, och den kräver färre arbetare framförallt och lantbruk som idag har kanske en bonde och kanske en medhjälpare då och så har man traktorn med hjälp av den så gör man liksom allt arbete. Förut på, på jordbruken var det ju mängder med folk. Eh, jordbruksmarken fördubblas under 1800-talet. Sen kommer den förminskas. Så om man tittar på gamla bilder till exempel så kommer man ju förvånas över av hur mycket mark som var åkermark. För idag är det skog igen stora delar av Sverige. Så vår åkermark har minskat under 1900-talet. Där måste jag ta en paus. Jag märker att det gått lite för lång tid här.